Hej, jag heter Jytte och jobbar som livsmedelsinspektör i Vänersborgs kommun. Funderar du på att starta en livsmedelsverksamhet, exempelvis ett café, en restaurang, en matbutik eller en annan typ av verksamhet? Då är det viktigt att du registrerar din livsmedelsverksamhet hos oss på Miljö och hälsa. Det är numera straffbart att inte registrera sin verksamhet, även ifall om du skulle ta över en redan befintlig café eller restaurang. Du registrerar din verksamhet via en blankett eller på en e-tjänst på Vänersborgs kommuns hemsida. Det behöver du göra minst 14 dagar innan du startar din verksamhet. Så 14 dagar innan du startar så ska vi ha fått in din blankett till oss. För den registreringen så tar vi ut en avgift. Efter att du har registrerat din verksamhet så blir det dags för den första livsmedelsinspektion. Då kommer vi på ett besök och kontrollerar din verksamhet. Vi kontrollerar dina rutiner och din lokal. Det är ditt ansvar att din verksamhet är säker och att de livsmedel som du serverar och säljer är säkra. Du behöver ha kontroll över de risker som finns i just din restaurang eller café. Och nu kommer vi in på några viktiga saker att hålla koll på. Det är såklart ditt ansvar att hålla koll på att hela din verksamhet är säker. Det finns olika risker i olika typer av verksamheter. Så, din lokal och utrustning är viktigt att den är lämpad för din verksamhet och går att hålla ren. Det ska vara slätt och tätt och lättrengjort. Det ska finnas en toalett och möjlighet till hygienisk handtvätt. Toaletten ska vara separerad från övrig beredning av livsmedel. Hygien och just personlig hygien. Att du har lämpliga arbetskläder och att du ska kunna tvätta händerna ordentligt mellan olika moment är viktigt för att smitta inte ska spridas till maten. Förvaring av livsmedel är också viktigt. Exempelvis att du ska hålla ätfärdiga livsmedel ifrån råvaror och att allergener förvaras separerat från övriga livsmedel. Även städutrustning och avfall behöver förvaras separerat ifrån livsmedel. Det är viktigt att de livsmedel som du har förvaras i rätt temperatur och det är viktigt att du kontrollerar så att de förvaras i rätt temperatur. Temperaturkontroll behöver göras exempelvis vid förvaring av livsmedel, vid varumottagning, vid tillagning, nedkylning. Det är viktigt att du har den kunskapen som behövs för de rutiner du har i din verksamhet. De kunder du har ska inte bli sjuka av den maten som du serverar. Och det är viktigt att både du och din personal har rätt kunskap. Det är du som har ansvar för att din personal har den kunskap som de behöver. Skadedjur. Skadedjur såsom råttor och möss, fåglar kan föra med sig sjukdomar. Därför är det viktigt att de inte kommer i kontakt med din mat. Din lokal ska vara tät och det ska inte finnas någon risk att skadedjur tar sig in där. Så nät för fönster och dörrar, att du förvarar ditt avfall på ett lämpligt sätt är viktigt så att skadedjur inte tar sig in. Märkning av livsmedel. Färdigförpackade livsmedel, exempelvis om du har en butik, de ska vara märkta med obligatoriska märkningsuppgifter. Och det ska vara på svenska. Det är du som ska se till att de produkter som du säljer är rätt märkta. Även ifall du köper in från en grossist som redan har märkt livsmedlen. Om du har en restaurang och bara säljer oförpackat är det viktigt att du kan ge information muntligt till kunderna. Du ska kunna ge information om allergiframkallande ämnen som dina kunder kan bli sjuka av. Den information som du ger till dina kunder ska inte vilseleda. Oavsett ifall om det är märkning på förpackade livsmedel eller om den informationen som du ger i menyer. Spårbarhet. Ja, vad är spårbarhet? Det är att vi ska kunna spåra livsmedlen. Ett steg tillbaka och ett steg framåt. Om det är så att det finns ett skadligt livsmedel som behöver återkallas är det viktigt att det kan göras snabbt. Du behöver veta av vem, när och vad och hur mycket av saker som du har köpt in. Också vad du har levererat livsmedlen om du har levererat vidare till en annan part.
Det här behöver kunna göras snabbt. Dricksvatten. Är det så att du inte har kommunalt dricksvatten så behöver du registrera det hos oss. För mer information kan du besöka Livsmedelsverkets hemsida eller Vänersborgs kommuns hemsida. Jag önskar dig stort lycka till med din verksamhet. Vi ses!